Välkommen till vardagsprepping. Idag ska vi ha en liten annorlunda öppning. Vi ska öppna en av det svenska försvarets nödproviant från 1996. Den är ju, ligger i en liten typ sardinburk, lite tjockare konservburk. Det ska bli spännande att se vad det finns i den här. Överst ligger det en bruksanvisning för nödproviant. Vi plockar upp sakerna försiktigt. Drickbuljong ligger här överst. Fyra stycken drickbuljonger. Ger väl lite värme när man behöver det. Här finns suketter. Ett antal suketter. Verkligen väl packat. Neskaffe guld. En styck plastslang. Här är en neskaffe till. Här en dextrosol. Här är klassikern nickel fruktblandning. Här är nickel som är delad, som inte var tvungen att vara en halv förpackning för att slå in här på ena sidan. Botten så är här två stycken plastpåsar. Här finns lite ståltråd. Några stycken påsförslutare. Man kan stoppa in sakerna här och hålla dem torra. Asken går ju att använda över en eld för att koka upp vatten. Det står att man ska tillsätta 1,5 deciliter hett eller kokande vatten. Så man inte får mig för den här rymmer ungefär 1,5 deciliter. Bruksanvisningen. Två påsar frystorkat kaffe. 4 buljongpulver. 10 påsförslutare. Järntråd i plastremsa. 1 styck plaströr 23 cm. En järntråd 1 x 12 mm. 8 gram. 17 nickel. En stång plus 7 lösa kuber. Druvsocker. Pulver eller tabletter. 12 bitsaketter, 6 stycken förpackningar. 2 plastpåsar. Näringsvärde för hela satsen 400 kilokalorier. Men som vi märker på vad som är istoppat här så är det ju dextrosol och nickel. Mycket socker, snabb energikick. Buljong för att få och varm dryck. Tillsammans med kaffet och lite suketter i det. Står på den här
bäst före 1.8.97. Såg vi någon på i någon Facebookgrupp nyligen som sålde såna här nickel för 100 kronor stycket. Många fall han fick det för dem. Han hade en hel låda full. Så det här var alltså en bruksanvisning för nödproviant. Nödprovianten äter någon annan mat inte finns att tillgå. Det fordrar ingen tillagning och du bör dela upp den på ett antal små måltider under dygnet, minst 8. Härigenom begränsar du din hungerskänslor och håller prestationsförmågan efter omständigheterna så hög som möjligt. Använd tomburken vid behov som kaffepanna och rör i omkring en halv kaffepåse. Värm inte burken för hårt över elden. Vid god tillgång på dricksvatten, drick minst 3 liter under dygnet. Om du är ont och vatten, försök skaffa minst 1 liter per dygn. Drick även mellan måltiderna. Måltiderna är då de citationstecken. För det är inte mycket till måltider, men man håller blodsockernivån uppe. Nödproviant. Flygvapnet personlig. Så. Detta tyckte jag var lite intressant att titta på. Ståltråden och den här. Är det här för man ska kunna suga upp vatten från sjöar eller vattenpölar eller vad det kan vara för någonting. Påsförslutan. Vad kan det vara bra för? Förutom det den är till för. Att försluta plastpåsarna så de är stängda. Mm. Intressant så är de tänkte. 17 stycken nickel. Druvsockret är också öppnat. Så det är ju, de har ju varit som verkligen tänkt ut hur mycket det skulle vara. Men det står faktiskt inte hur mycket druvsockerdryck det ska finnas. Det står pulver eller tabletter. Så menar man ska lösa upp det med vatten då. Så. Hur tänker du kring detta? Kommentera gärna i dina tankar kring det här innehållet. Hur har du gjort? De var ju begränsade av den här lilla burken. De har nu verkligen utnyttjat utrymmet helt och fullt. Vad hade du stoppat i din sån här ask? När det gäller att se till att hålla energin uppe så du orkar förflytta dig. Tack för att du tittar och följer vardagsprepping. Preppa lugnt och glöm inte vattnet.